Nu åtalas åtta personer för inblandning i morden på en kvarterskrog på Hissingen förra året. Det var den 18 mars som två personer dödades och åtta skadades när flera män öppnade eld på Vår krog och bar. Attacken var enligt polisen riktad mot ledande personer i ett kriminellt nätverk i Södra Biskopsgården. I åtalet framgår att en av måltavlorna hade lämnat krogen kort före attacken. Och Enligt uppgifter tvingades polisen se på när mördarna stormade krogen. Spanare som var utplacerade på torget misstog de beväpnade männen för kollegor. Och Nu åtalas alltså åtta personer för olika grad av delaktighet i morden. Men polisen har inte lyckats klargöra helt vem som gjort vad och något tydligt motiv står inte heller klart. De åtalade männen ska ha varit anhängare till ett rivaliserande nätverk. I nu läget nekar alla till brott.